Henrik Rydström, välkommen som ny huvudtränare i Malmö FF. På plats, hur känns det? Eh, klassisk fråga. för fått ett klassiskt svar det känns eh, väldigt, väldigt eh, bra. Eh, sen det blev klart, och det är bara några timmar sen nästan... Men eh, det är inte så många dagar sedan vi började prata på allvar. Vill du berätta lite om hur tankarna gick för dig som ledde fram till att du tackade ja till det här uppdraget? Det är väl ingen hemlighet att jag... Jag har ju varit länge i Kalmar som spelare och sen som tränare i olika konstellationer och trivts väldigt bra, så det, det, det finns liksom ingen... Det är inte liksom att jag har känt att nu måste jag vidare eller nu måste jag till något annat eh, vilket egentligen bara säger om hur, hur starkt jag känner för att, att vara här. För jag hade något väldigt bra, eh, men, men tyckte att det här, den här möjligheten och att få verka i, i, i Malmö som stad och Malmö FF som förening eh, var helt enkelt omöjlig att... Eh, ja tacka nej till. Um, sen vet jag att det finns uh, utmaningar i, i jobbet och uh, det är en helt annan uh, typ av sportslig utmaning än vad som har varit i, i Kalmar FF. Uh, men uh, stimulerande och ska bli uh, fantastiskt roligt att ihop med de andra som redan, som redan är här. Det är ju ett, ett team som, som är här som är jäkligt kompetent. Uh, så min uppgift blir ju att ta hjälp av dem och använda deras spetskunskaper så mycket som möjligt. Och sen finns det ju onekligen väldigt, väldigt bra spelare som vi ska få att fungera på ett bra sätt. Du har varit på Eleda Stadion många gånger som motståndare, både som spelare och som tränare. Vad är dina intryck utifrån? Men när man, när man är Både som spelare och, och tränare så är det ju att hantera atmosfären som, som supportrarna bygger upp här. Som är fan, det är bara att konstatera, är fantastisk. Och det kan man nog hitta intervjuer från 2012, 2013 där jag har, har just hyllat supportrarna. Och, och den väggen som, som är och som skapar ett tryck. Vilket gör att du som spelare upplever att det tryck mot dig fast det kanske inte alltid är det spelmässigt. Men du blir stressad för att du kan inte prata och det räcker att då när man varit motståndare att Malmö kommer in på ens planhalva för att det ska kännas. Uff. Och det ska ju bli väldigt, väldigt kul att ha det i i, i vår favör, eller i min och, och Förhoppningsvis så kan vi spela på ett sätt så, så vi kan använda det också och, och ta hjälp av supporterna. Um, sen så vet jag väl att jag som spelare kanske uh, hade en framtoning som kunde vara rätt irriterande. Va? Men uh, Det kanske jag har haft som och tränare också. Men Det är mer Jonny och jag som har, har, har tjafsat. Men vi uh, blev ju vänner sen, tack och lov. När du tittar på det sportsliga, i Malmö FF. Jag utgår från att du gjort en noggrann värdering innan du tog jobbet. Vad ser du? En, en just nu oförlöst potential. Man kan titta på säsongen som gick och, och utan att jag ska göra analysen här offentlig så, så finns det saker i spelet som vi kan skruva på. sen är det också så att Malmö förra året, eller den gångna säsongen, det är ju inte ett nytt år än, också hade otur. Så är det ju. De, tider, de två tidigare säsongerna så kanske Malmö hade marginalerna med sig. Så att det finns lite oförlöst där som givetvis blir min och de andra i teamets uppgift att skruva på och försöka förlösa. Vilket då också då, apropå hur du frågade, det första du frågade, det, det gör att det, det känns extra stimulerande att kunna komma åt det. Sen eh, tror jag alltså det viktigaste initialt blir att alla de här skickliga spelarna, eh, att få dem att eh, ha en gemensam tanke ute på planen, det är det, det allra viktigaste. Och den Kommer, man, kommer vi börja jobba med från dag ett när vi börjar träna. Och sen så har jag en bild i huvudet nu, men den kommer säkert gå så här, för man märker att det där funkar, det där funkar inte. Och så märker man att plötsligt så är det tre spelare som har hittat varandra. Och, och det är ju det roliga jobbet också, att, att man vet inte riktigt. Man har en bild i huvudet och, och det är bara konstatera att här finns det sådana fantastiska möjligheter. Och det kommer bli väldigt bra. I dina tidigare klubbar som huvudtränare, både i Sirius i Kalmar, har du jobbat med långsiktiga processer som lett till framgång i de klubbarnas kontexter. Hur tänker du på den förfaringssättet i ett Malmö FF-perspektiv? Ja, det, det är ju ett, ett uttryck som supportrar hatar, liksom. Långsiktig process. ger oss en seger nu. Och det, och det kan man ju säga att för mig så handlade det till egentligen nästan 110 procent om att vinna. Det var, det var ju, du nämnde att man har varit motståndare både som spelare och tränare. Det har alltid varit att hitta sätt att vinna matcher på. Jag vill vinna om du och jag skulle gå och spela padel nu. Så vill jag slå dig. Det är, liksom, det, är det fundamentala. Sen har väl eh, vi som är i det, vi måste också ha en, en långsiktig riktning i det hela tiden. Blir du bara kortsiktig så två grejer. Det, det första är att du, du kommer inte vinna så många matcher då. Eh, och det andra är att eh, risken är, det är min erfarenhet, att du dör lite själsligt. Eh, du, du, det måste finnas ett hur också. Eh, hur spelar vi? Eh, för det är det som ska ge riktningen i vardagen. Hur tränar vi? Eh, sen. Få det, det, över, det som överskuggar allting är ju hur vi vinner nästa match. Vad gör motståndarna? Hur kan vi ta bort deras styrka, Hur kan vi få fram våra styrka. Um, men om du inte har, det, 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 det är inte två parallella spår, men uh, det gäller att hålla två tankar i huvudet samtidigt. Men som supporter förstår jag att man bara, vinner nästa match. Uh, så hade jag också tänkt mig jag vara supporter och det, det gör vi ju allt som står i vår makt för. Men eh, om du inte, som jag har sagt, har den där långsiktiga tanken, eh, så långsiktig du kan vara i den här branschen, så, så är risken att du bara försvinner iväg någon annanstans. Men med det sagt, i, i de klubbarna som du nämnde, där jag har varit, så har vi rätt snabbt också gjort resultat. Så det, det går hand i hand, det tror man inte alltid, men det går hand i hand. En liten praktisk grej, den 17 november idag. Hur ser det ut för din del? När är du är på plats i Malmö? När tänker du börja leda laget? som diskussionen har sett ut så här långt? Jag brukar ju mest signa ett kontrakt när man tycker det känns bra liksom. Så att jag har givetvis kollat upp de där sakerna. Men första december börjar min anställning i Malmö FF. Men då är det ju en ledig period för spelarna. Min ambition är att hinna prata med alla spelare, träffa en del spelare. För det handlar också om, jag nämnde teamet här innan, det handlar också om spelarna. Det, det, det är alltså spelarna som spelarna tar besluten ute på planen så, så de måste vara med i processen när man utvecklar spelet som de ska utföra. Så ja, vill hinna prata med dem fast att de ska få vara lediga också? Men, men sen börjar det ju i januari på allvar då. Men också hinna träffa teamet under den här decembermånaden på, på något sätt. Jag, jag kanske är jäkligt ivrig. De vill kanske bara gå på ledighet. Så jag ska låta dem. Jag är en sån där som kan mejla dem halv två på natten och det, det ska jag väl försöka undvika att göra så att de får vara lediga. Till sist då Henrik, när du blickar fram mot 2023 i ett blått perspektiv, vad ser du framför dig? Um, det, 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 det blir ju lätt klyschigt men uh, jag har varit inne på det att individuellt så, så finns det så många bra och så stor potential här och, och uh, vi ska se till att det blir ett, ett lag. Det blir, de bästa spelarna ska vara det bästa laget. Och det ser jag framför mig. Och sen, nu när man tittar ut över, över planen, som ser jäkligt bra ut, så bör vi kunna spela väldigt väldigt bra fotboll.